En dålig skörd till hade inte överlevts utan betydande uppoffringar. Så kan man säga. Spannmålspriserna har fallit tungt i år samtidigt som priset på gödsel fortfarande är högt. Och efter dåliga skördar 2023 och 2024 var det därför ett absolut måste för många bönder med en bra skörd i år. Vi är tillbaka här i Vattholma utanför Uppsala för att kolla hur skörden blev hos EFM-bonden Björn Wallin. Det här är en whiskymaltsort som heter Fender. Som förhoppningsvis hamnar i Skottland hos Grants destilleri. Och nu väntar vi på att vi ska få analyssvar. Så att det gror. Vad är det du vill veta i analysen? Grobarhet och protein framförallt. Du måste ha en viss proteinmalt eller halt för att man ska kunna göra whiskymalt av det då? Ja, de säger det. Men tumregeln är att ölmalt lågt protein, whiskymalt hög protein. Och då, eftersom vi har mer sol och mindre regn i östra delen av Sverige, så odlar vi mer whiskymalt än ölmalt här uppe. Och så kan skåningar och hallänningar och sådär odla ölmalt. Så det ska väl kunna funka. Det är vete och raps som dominerar på Björn Wallins åkrar. Men där växer även korn som ska bli whiskymalt och ärtor och klöverfrö. Det som spetsar till läget för bönderna i samband med årets skörd är att spannmålspriserna åkt hiss rätt ner i källaren hittills i år. Till följd av generellt sett goda skördar globalt. Men hur blev då skörden i Vattholma i år? Skörden 2025 blev jättebra. Det är allt inte sålt och invägt än. Men förmodligen blir det den bästa skörden som jag har upplevt. Bakom rekordskörden låg bra övervintring för höstvetet och ett perfekt sommarväder med lagom mycket regn och inte allt för varmt. Dessutom lämpligt skördeväder, vilket sparar tid och pengar. Man jämför med sig själv. En skåning hade ju varit missnöjd med 8 ton höstvete per hektar. Men här är det bra. Och vi har också jordar, vattenhållande. Gräver du här så är det ju vatten på 1,20, 1,30. Så det tål ganska bra torka. Så det är kanonbra. Att vara spannmålsbonde handlar mycket om att göra rätt saker vid rätt tillfälle. Det är många beslut att fatta och de flesta behöver bli rätt. Vad ska sås på åkrarna och när? Och när och till vilket pris ska insatsvaror köpas in? Det finns också möjligheter att sälja sin skörd i förväg till ett förutbestämt pris. Det mesta av insatsvarorna är köpta till väldigt höga priser. Gödningen och utsäde och bekämpningsmedel. Vi kommer från väldigt höga spannmålspriser, vilket dels drog upp insatsvarorna och dels gjorde att jag blev för feg att sälja i förtid. För när i vintras höstvetepris, man kunde låsa höstvete för årets skörd på någonstans 2,50, så var man lite för girig och tyckte inte det var bra nog. Och då fick man som straff för det nöja sig med 1,60 i skörd. Ja, det är ganska stor skillnad. Det är jättestor skillnad och speciellt på en stor skörd. Det är 7 000 per hektar. Med tanke på de låga priser på spannmål som vi har och de relativt höga priser på insatsvaror som gödsel som är just nu, får du ändå ihop det på sista raden? Ja, jag får ihop det. Och det kan jag inte säga att jag fick de här dåliga åren som har varit. Utan då fick man pyssla med andra grejer för att få det att gå ihop sig. Men i år kommer det gå ihop sig. Och
Det är väl bra. Sen tänker man ju framåt också. Det finns ganska få intressanta priser att sälja spannmål till framåt. Vilket gör att jag kommer vara ganska avvaktande med att bestämma hur mycket och vad som ska vårsås. Du får ha lite is i magen där. Ja, och dyker inte upp någonting, då får man väl göra som en del gjorde redan i år. Sådana här blommande åkrar och få 4 000 per hektar i stöd utav staten. Så det är väl det man har som alternativ. Det osäkra omvärldsläget har på senare år aktualiserat frågan om Sveriges beredskap och då inte minst vår livsmedelsberedskap, vilket i sin tur har gjort böndernas förmåga att producera till ett nationellt intresse på ett annat sätt än tidigare. Ett välkommet uppvaknande tycker Björn Wallin, men han ser också en problematisk målkonflikt. Jag tror på många håll finns det en väldigt god vilja att bygga någon slags hållbar produktion. Sen krockar ju olika intressen. Vi har ju beredskap och liksom försvarsförmåga och hållbarhet och förmåga att uthärda umbäranden. Det är en sak. Men sen har vi ju hela klimatdebatten och den politiken. Och det där krockar ofta på ett sätt som inte är förenligt. EU håller ju på högsta nivå på att dra ner Europas förmåga att producera livsmedel och göra sig mer sårbart. På vilket sätt? Vi har hårda klimatmål som kommer skarpt om ett par år, som innebär begränsningar i produktionen, både utav insatsvaror, handelsgödsel och utav primärproduktion, jordbruk. Vi har frånhänt oss hela verktygslådan med genmanipulering, med modern växtförädling. Det har vi släppt till USA, Brasilien och så vidare. Vi har sagt nej till det. Och det kommer att straffa sig. Man måste hela tiden ha konkurrenskraft i sin produktion för att kunna vara hållbar i ett svårt läge.